Ja, jag heter som sagt Anders Månsson och jag är vd för Rovac. Rovac är ett läkemedelsutvecklingsbolag inom immunonkologi. Och det innebär i vårt fall att vi sysslar med läkemedelsutveckling. Läkemedel som benyttjar sig av kroppens eget immunförsvar för att attackera cancerceller. Och jag specificerar just cancerceller. Vi använder inte vårt läkemedel i en situation där vi försöker slå ut stora solida tumörer, utan vi tillåter annan behandling av primärtumören, och sedan så fungerar vårt läkemedel som ett vaccin mot metastasutveckling. Och det här är ett stort behov i vården. Jag tror att nästan att vi allihopa känner patienter som har varit i den situationen att de har fått sin cancerdiagnos ställd, de har genomgått sin behandling, de är kliniskt fria från cancer, men efter månader eller till och med år så återkommer cancern då i spridd form, vilket ger en betydligt sämre prognos. Så här finns ett stort medicinskt behov. Jag kommer att förklara närmare hur vår terapi fungerar. Jag kommer ju också att tala om bolaget. Och det är omöjligt idag att tala om bolaget utan att också nämna hur det står i förhållande till coronakrisen. Vi hade ju en stor emission förra året och tog in väldigt mycket pengar då. Det gjorde lite ont utspädningsmässigt, tror jag många kände. Men visst är vi glada för det idag. För nu har vi en kassa som gör att vi kan ta oss igenom till andra halvan av 2022 utan att behöva finansiera igen. Och det är ju en fantastisk fördel. Det vi kan påverkas på är att den studie som pågår, som jag kommer att berätta mer om, kan komma att ha förseningar i rekryteringen av patienter. Men vi betalar ju också per patient, så i så fall så räcker kassan ännu längre. Vi kommer komma tillbaka till detta. Vi är listade på Spotlight, vilket innebär att vi bör visa den här bilden som säger att i den mån vi gör uttryck för finansiella prognoser är dessa behäftade med viss osäkerhet. Inget konstigt i det. Låt mig då på den här första sliden visa vad målet med Rovax läkemedelskandidat som vi kallar RV001 är. Och det är i en mening att cancerpatienter ska undgå återfall i cancer efter behandling av primärtumören genom att via bred immunförsvarsaktivering eliminera eventuellt kvarvarande metastaserande cancerceller. För det är ju så den situationen som man ställs inför när man har sin operation av primärtumören, att man inte 100% kan veta om det finns kvarvarande metastaserande cancerceller. Och om det finns det, är det de cellerna som sedan ger upphov till att cancern kommer tillbaka i spridd eller metastaserad form. Vi tror att den här läkemedelskandidaten kan göra detta i många olika typer av cancer. Det finns inget som är specifikt med just prostatacancer. Men det är i prostatacancerområdet som vi gör vår stora studie just nu. Och det gör vi därför att i prostatacancerområdet så finns det ingen annan terapi att tillgå med det här syftet. Så om vi tittar på detta i ett prostatacancerkontext, så om patienten diagnostiseras med lokal prostatacancer så genomför man en kurativt syftande behandling, alltså en behandling som syftar till att bota patienten. Den är oftast kirurgi, det kan också vara strålning, men oftast använder man kirurgi och opererar bort hela prostatan och försöker därmed avlägsna all cancer ur patienten. Men som sagt, man vet aldrig om man får med all cancer därför att metastaserande celler kan ha spritt sig utanför prostatan när man utför själva operationen. Efter att man har utfört själva operationen så skickas patienten hem men står under övervakning, vad som kallas för watchful waiting eller active surveillance. Och det innebär att man går på regelbundna tester där man mäter sitt PSA. PSA står för prostataspecifikt antigen och det är en indikator på cellaktivitet i prostatavävnad. Så idag så följer man den här prostata eller PSA-utvecklingen och går allting väl så stannar man på den gröna kurvan, men väldigt många patienter får förr eller senare återfall som visar på metastatisk aktivitet. Så hela idén med vår behandling är att man efter operationen vaccinera sig mot att de här eventuellt kvarvarande cancercellerna, metastatiska cancercellerna, ska hinna utveckla sig till metastas. Cancervaccin behöver ett målprotein för att fungera. Det är det målprotein som produkten lär immunförsvaret att känna igen celler som uttrycker detta målprotein och därför förstöra dem. Och det målprotein som vi använder är ett protein som heter ROCE.
Och det finns beskrivet numera i en synnerligen välskriven reviewartikel som publicerades i december 2019, alltså bara ett par månader sedan. Referensen står här nere. Jag rekommenderar alla som vill fördjupa sig i detta att läsa den artikeln. Men om jag överskådligt bara ska visa vad det handlar om, så är det att HC är involverat i väldigt många processer i bildandet av cancer. Allt ifrån de första cancercellernas bildande till att cancercellerna försörjer sig med nya blodkärl och till metastasering. Och det som konkluderas i den här artikeln är framförallt att metastasering kräver närvaro av rosé för att fungera. Har man inte rosé kan man inte bilda metastaser. Och som sagt, rosé är så vitt man vet idag nödvändigt för metastasering oavsett typ av cancer, vilket ju talar om vilken potential det här läkemedlet har om det fungerar. Jag vill också påvisa att National Cancer Institute i USA redan för ungefär ett decennium sedan har pekat på det här målproteinet som idealt för cancervaccinering. Hur fungerar cancervaccinet då rent praktiskt? Jo, vi injicerar subkutant, alltså under huden. Under huden så finns det immunförsvarsceller som heter dendritiska celler. Dessa dendritiska celler absorberar antigenet. Antigenet är alltså ett fragment av proteinet ROC. De absorberade och processade och visar fram så kallade epitoper av antigenet, alltså fragment av antigenet. Och då ombildas cellerna till vad som kallas antigen-presenting cell, eller antigen-presenterande celler. Att presentera fram detta för T-celler innebär att de här T-cellerna aktiveras. Att söka efter celler som uttrycker det här fragmentet av proteinet ROC och förstöra de cellerna. Och detta är en traditionell vaccinationsprincip. Det som är nytt med vårt vaccin också jämfört med några av de tidiga vaccinerna som har prövat i området är att vi inte bara aktiverar den typ av T-celler som kallas CD8-celler eller killer cells eller mördarceller om man vill. De har ett farligt namn, men vi aktiverar också CD4-celler som ofta kallas för hjälparceller. Men dessa CD4-celler är liksom CD8-cellerna också cytotoxiska, kan alltså döda cancerceller. Men det som är det fina med CD4-cellerna är att de också är duktiga på att engagera andra typer av immunceller för att ha ihjäl cancercellerna. Detta leder oss in på nästa slide där jag gör en schematisk jämförelse mellan vår produkt RV001 och tidigare cancervacciner. Och här är det några speciella kategorier som jag vill highlighta. Som jag sa tidigare cancervacciner försökte sig på att behandla etablerade tumörer i sena stadier av cancer. De hade viss effekt men inte tillräcklig effekt. Men vårt paradigm är ju att vi jobbar med prevention så som en klassisk vaccination fungerar. Man tar inte en vaccination mot mässlingen när man har mässlingen eller en vaccination mot influensa när man har influensa, utan de fungerar preventivt i sin princip. Så efter behandlingen, som oftast är kirurgisk, av primärtumören vaccinerar man sig för att slå ut de resterande enstaka metastatiska cellerna. Tittar man på tidigare cancervacciners målprotein så har de inte varit cancerspecifika, och i prostatacancerområdet har man använt sig av PSA bland annat. Medan vårt målprotein har ett överuttryck som är specifikt för cancer, och inte bara specifikt för cancer utan specifikt för metastaser och cancerstamceller. Tittar vi på produktens molekylärstruktur så använde tidigare vacciner framförallt korta peptider, vilket oftast ledde till att man engagerade enbart CD8-celler, medan vår långa peptid, 20 aminosyror, engagerar både CD4 och CD8-celler. Och sedan givetvis, eftersom vi nu är kommit så långt som vi är i klinisk fas 2b med en studie som kommer att rekrytera ungefär 180 patienter, så har vi också mycket endorsement både från myndigheter och från de kliniker som är med i studien. Det var det om vetenskapen. Jag gör en liten paus på själva vetenskapen här och övergår till att titta på bolaget som sådant och nuläget. Och som jag sa redan inledningsvis, vi genomförde en stor emission i juni förra året. Det innebär att bolaget nu har medel
för att föra vår läkemedelskandidat RV-001 fram till slutet av 2022 eller andra halvan av 2022, det vill säga klart för en exitaffär. Vi har de medel vi behöver för att göra klart den här fas 2B-fasen och komma till en situation där vi kan göra en affär med en stor spelare. Förra sommaren så inte bara gjorde vi emissionen, men när vi hade gjort klart emissionen fick vi faktiskt in ytterligare pengar från Horizon 2020 som är EUs forsknings- och innovationsfond. Vi fick in 27 miljoner kronor och utöver pengarna så fick vi också en viktig tredjepartsvalidering av vårt projekt. Vi gjorde ett vd-byte i september förra året. Då jag kom in i bolaget i maj och blev vd i september. Och min bakgrund är framförallt från större bolag. Och jag har jobbat framförallt med mergers and acquisitions. Och varit en person som har tittat på den här typen av bolag utifrån ett möjligt uppköps- eller licenseringsperspektiv. Så det vd-bytet innebär självklart att vi nu har större fokus på själva exitprocessen. Vi har presenterat 12 månaders uppföljning på fas 1-2, vilket generellt visat att det här var säkert och hade en stabil effekt över tid. Jag återkommer till det. Vi har uppgraderat vår hemsida och kanske allra viktigast, vi har nu kommit igång med vår fas 2B-studie och vi har inkluderat USA i den planen. Så USA kommer också att delta i studien, vilket är viktigt. Den kommer att gå både i Europa och USA. Så sammanfattningsvis, vi har en bra och realistisk plan och vi har finansiering och kvalitet nog i både projekt och bolag för att genomföra den här planen. Lite kort om fas 1-2 resultaten. Detta är i huvudsak en säkerhetsstudie och det visade på att preparatet var säkert och vältolererat. Den mest pertinenta biverkningen var lokal injection site reaction, som ju är en indikator på att produkten fungerar överhuvudtaget. Men vi visade också på att vi kunde skapa en signifikant och långvarig RV-001-specifik immunrespons hos 86% av patienterna. Och detta var stabilt också 12 månader efter den sista injektionen, vilket är otroligt viktigt. Så fas 2B är igång, som jag säger, i prostatacancer. Vi kommer att rekrytera mer än 175 patienter. Vi fokuserar i fas 2B på högriskpatienter. Patienter som redan har en viss stigning i sitt PSA. Detta blir föremål för diskussion när man ska diskutera fas 3 tillsammans med en partner. Då kan man välja att antingen fortsätta med att behandla enbart högriskpatienter eller gå bredare. Det primära målet är att utvärdera om vår produkt kan förhindra eller reducera sjukdomsprogression jämfört med kontrollgruppen, som alltså är placebo eftersom det inte finns något annat läkemedel att tillgå för detta. Sekundära målet är att man kan utvärdera om man kan skjuta på användandet av annan terapi, och den terapi som man då skjuter på är antingen cellgiftsterapi eller hormonell terapi, vilka båda två har rätt så pertinenta biverkningar. Så EUs innovationsfond kallade vår kandidat här för en potentiell game changer, och fas 2B-resultaten med över 175 patienter kommer självklart att visa om det är fallet eller inte. Och det här är de länder som ingår i studien där vi numera har lagt till USA. Ja, och jag får ofta frågan, ja, men hur stor sannolikhet är det att vi kommer igenom fas 2B med goda resultat? För det är ju allt avgörande för hur Rovac ska värderas. Och det har jag inte ett svar på, utan jag väljer att bara hänvisa till den databas som vi använder, Cortellis eller Clarivate, som räknar ut genomsnittssannolikheterna för att det ska lyckas i olika faser. Och de har då skattat det här till 55%, och det är givetvis bara baserat på statistiska benchmarks och tar inte individuella hänsyn till projektet. De individuella hänsyn som jag tycker man ska också överväga är ju igen att vi inte behandlar solida tumörer som har resistans mot immunsvaret, och vi använder en indikation där vi ska jämföras med placebo. Så om det inte fungerar bättre än placebo så har vi ju misslyckats fundamentalt, och det är självklart inte min tro. Lite kort om marknaden. Marknaden på prostatacancersidan är enormt stor. Det är en väldigt vanlig cancer. Det finns ungefär 1,5 miljoner nya fall av prostatacancer per år globalt. 2/3 har lokal cancer och kan alltså komma i fråga för behandling. Och sedan så finns det ju också andra möjliga indikationer både inom prostatacancer. Man skulle kunna tänka sig att vår produkt kunde användas istället för en operation i lågriskpatienter.
eller i kombination med annan terapi i senare stadier av cancer. Det enda jag kan konkludera väldigt snabbt är att marknadspotentialet är verkligen inget bekymmer om bara läkemedlet visar sig ha den förväntade effekten. Och jag ska säga också att prostatacancer är bara en av de cancer som vi har möjlighet att behandla. Vi är ett läkemedelsutvecklingsbolag och som sådant så använder vi oss av en biotechmodell där vi tar produkten igenom discovery, preklinik, fas 1 eller i vårt fall fas 1-2 och fas 2. Och där har vi ju tagit oss igenom hela vägen och är nu igång med studien som är godkänd både i USA och Europa. Därefter så ska vi inte själva ta läkemedlet genom fas 3. Det ska ett större och onkologifokuserat läkemedelsbolag göra. Och det är vår ambition att göra en affär efter fas 2b. Så vi är på vårt sista steg i utvecklingen och har det mesta av risken bakom oss. Om man sätter in denna slide i ett kontext som hör hemma just när det gäller Rovac, så är vi som sagt igång med studien. Och vi förväntar oss också att göra explorativa studier i andra cancerindikationer. Detta blir mycket mindre studier, prekliniska studier, eventuellt en klinisk studie också, men på mycket få patienter. Så detta kommer visa på eller indikera på bredden, men djupet, den stora evidensen kommer ligga i den stora studien i prostatacancer. Parallellt med detta så gör vi då en exitprocess där vi håller på med en partnerinventering. Där vi möjligen kommer att teckna några icke-bindande ramavtal med ett antal partners innan vi kommer till slutförhandling. Vi kommer inte att göra en slutförhandling innan vi har resultaten från fas 2b. Möjligen kan en optionsaffär komma i fråga innan dess. Hur mycket kan man ta betalt för något sånt här? Ja, det är svårt att säga och är avhängigt av det individuella projektet. Men om man tittar på affärer som är gjorda i prostatacancerområdet så har de en upfront-betalning på ungefär 50-60 miljoner dollar och sedan ytterligare betalningar, milestone-betalningar på mellan 300 och 700-800 miljoner dollar. Så det ger en härad, men det ger ingenting specifikt för själva projektet. Vi har en synnerligen erfaren ledning i Rovac. Många av oss har inte bara utvecklingserfarenhet utan också erfarenhet av att ta ett projekt hela vägen och genomföra en affär sedan tidigare. Och det är också en fördel för den prospektiva partnern. Så om jag sammanfattar så tycker jag att vi har ett enormt spännande projekt i prostatacancer med stor potential också i övrig cancer och vi är på det sista steget i utvecklingen. Efter fas 2b ska vi inte påta oss någon ytterligare utveckling. Det finns väsentliga skillnader mellan RV-01 och tidigare cancervacciner. Vi har en sann vaccinationsprincip. Vi behandlar förebyggande och ger oss inte på stora solida tumörer. Vi har ett unikt målprotein som engagerar immunförsvaret bredare än tidigare cancervacciner. Och som sagt, vi besinner oss i den sista utvecklingsfasen. Och inte minst viktigt idag, bolaget är fullt finansierat. Och jag brukar alltid avsluta med den sista sliden här som säger lyssna inte bara på oss, utan sök också tredjepartsvalidering av den information som vi ger. Och det finns det rikligt av nu för tiden. Jag tror jag håller där av tidsskäl, så går vi över i frågeställningar kanske. Tusen tack. Då har vi en fråga från publiken. Tack så mycket. Välkommen och installera det här. Tack. Jag undrar, varför gör ni inte vaccinationen, låt oss säga 2-4 veckor före det operativa ingreppet? Även om det går väldigt snyggt till nu i tiden så är det ju ändå en viss manipulation som riskerar att föra ut celler i samband. Frågan, jag ska be för upprepa frågan. Den utgår från att terapin är både en vaccination och ett operativt ingrepp så att säga. Och då frågan var varför gör man inte vaccinationen ett par veckor innan det operativa ingreppet? För att, vill du komplettera frågeställningen där? Det är en mycket bra idé. Mm. Anledningen till att vi inte gör så i fas 2b är att då får vi med ett antal patienter som förmodligen inte hade progredierat PSA-mässigt i alla fall. Vilket hade gjort att vi hade varit tvungna att rekrytera många fler patienter för att få den avsedda effekten. Det vi gör nu i fas 2b är att vi har selekterat ut en riskgrupp. Alltså de patienter som har genomgått operationen och som redan har en viss stigning i PSA.
dessa patienter är ju högriskpatienter och då kan vi behandla färre av dessa patienter för att visa på effekten. Så det är ren taktik i förhållande till den kliniska prövning som vi gör. Men som jag sa, det är ett ställningstagande man får ta innan fas 3 om man vill gå ännu bredare, kanske till och med innan operation, eller som jag sa, istället för operation hos lågriskpatienter. Men det är en avvägning mellan antalet patienter och hur snabbt det går att genomföra studien. Är du nöjd med svaret? Ja, tack. Hade vi någon mer fråga här från publiken? Jag skulle vilja höra lite grann, ni jobbar, fokuserar på prostatacancer. Anledningen till att ni valde just den cancerformen, var det av marknadsskäl för att det är en väldigt stor och tyvärr vanlig cancerform, eller var det för att den formen svarar bra på just er terapi? Ja, det finns ingenting som indikerar att prostatacancer skulle svara bättre än annan typ av cancer. Men det du beskriver ju korrekt, det är en stor cancer, därför är den viktig. Och så finns det en annan parameter till, att det inte finns någon annan förebyggande terapi i prostatacancer. Så det här med rosé, det är eran upptäckt så att säga? Det är inte våran upptäckt, men vi har vi är först och ensamma om att ha utvecklat läkemedel av det. Så det finns ingen som attackerar rosé, alltså som attackerar rosé på det sättet som Nej, ni gör? Nej, utan i andra cancerindikationer så finns det andra målprotein som används eller andra mekanismer som används för att försöka ge ett skydd. Men vår mekanism är helt unik för oss. Mm. Och hur skyddar ni den här? Kan du utveckla lite grann kring er patent och möjligheten att... Går det inte att hitta liknande protein och patentera... göra snarlikande patent för att komma runt ert patent? Så. Alltså, våra patent hör sig ju kring rosé. Så rosé anser vi vara otroligt väl skyddat för just råvack. Går det inte att hitta några andra sorters protein som man kan använda? Jo, det görs ju hela tiden. Men eftersom rosé är så djupt involverat i cancerprocesserna så tror vi att det är faktiskt ett idealt cancervaccin eller idealt målprotein, så som National Cancer Institute också sa för 10 år sedan. Mm. Och när ni har en forskning, när det kommit ännu längre med forskningen och har ett vaccin färdigt, hur går det till att få det godkänt och hur stor utmaning är det? Ja, alltså det är ju ingen utmaning alls om man har bra resultat. Alltså, mm. Så det är ju resultaten som avgör. Just nu är vi ju i fas 2b och vi gör ju en stor studie där på 175 eller 180 patienter. Så vi kommer få statistiskt signifikanta resultat, förhoppningsvis, det är vår avsikt i alla fall. Och med statistiskt signifikanta resultat på hand är jag övertygad om att vi kommer kunna göra en partneringaffär med ett större bolag. Precis. Och du är förhållandevis ny som vd. Hur länge har du jobbat i Rovac? I september. Okej. Och lite kort om din bakgrund. Ja, jag har jobbat i 25 år i läkemedelsindustrin, som jag sa, huvudsakligen med kommersiella och affärsutvecklingsmässiga perspektiv. Jag har jobbat med mergers and acquisitions. Varit den som suttit på storbolag och bestämt vilka projekt som ska köpas upp och licenseras in, men även säljas och licenseras ut. Jag har också en erfarenhet i biotechbranschen där jag har varit styrelsemedlem och tidigare vd också. Så var du mest nöjd under de här månaderna som Jag tycker att det är ett fantastiskt spännande projekt. Det är klart att det har ju lite roulette-strukturen där, att det antingen fungerar eller inte fungerar. Och det ska jag också säga, att vi är inget portföljbolag. Vi har en laserskarp fokus på att ta detta till marknaden. Det är det enda vi ska göra. Mm, men vad är du mest nöjd med av dina insatser? Vad var du kände när du började där? Vad kliade det i fingrarna för dig, på dig? Av vilken anledning? Ja, det kliar i fingrarna på mig därför att jag ser att det här är en stor cancer. Det finns stora behov. Och under förutsättning att vi lyckas med den studie som vi nu är igång med, så kommer detta gå väldigt bra. Hade vi någon mer fråga från publiken? Passa på och... Du... Kör den. Sprutas det här in subkutant? Funderar ni någon gång på att ta ut en dritcell eller behandla dem utanför kroppen och skicka in dem igen, då ni kunde vara mer säkra på att de var upplärda? Det är också en bra fråga. Och får vi att du upprepar frågan och förklarar vad subkutant betyder? Ja, subkutant är att man sprutar in läkemedlet under huden.
Och alternativet hade kanske varit att ta ut dendritceller och sedan stoppa in dem igen, så att säga. Och det är ju en annan behandlingsprincip som gör behandlingen lite mer individuellt anpassad till patienten som förekommer i andra utvecklingsprojekt. Men vår målsättning är att det här ska vara enkelt att använda och därför nå en bred målgrupp. Hade du en fråga? Nej. Vad skulle du säga då? Du verkar konfident med er finansiella situation. Du tror på marknaden och att det finns ett behov. Men vad är den största risken som du ser? Alltså det finns ju helt naturligt en risk i att vi inte kommer ut med statistiskt signifikanta resultat i studien. Och jag visade på en extern riskskattning där, så den ska man ju ha klart för sig att den risken finns i all läkemedelsutveckling. Men vi har ju enbart denna risken kvar. Alla tidigare projekt har ju risker i tidigare faser som vi redan har passerat. Så, och sedan så när det gäller den finansiella situation som vi står i idag så är den ju stark i råvack och vi kommer ta oss igenom den här råvackkrisen utan att behöva kapitalisera förrän i 2022 i så fall. Och vi räknar med att kunna nå en exitpunkt innan dess. Och arbetet med att hooka upp ett stort läkemedelsbolag, hur jobbar ni med det i dagsläget? Det är det som jag spenderar rätt mycket av min tid med och det är min erfarenhet sedan tidigare också. Så jag har många kontakter och innan sommaren så kommer jag att träffa alla de bolag som vi har på vår långa lista. Och därifrån ska vi börja selektera fram de bolag som är mer än andra villiga att börja diskutera ramverket för en affär. Och när du träffar de här bolagen, vad får dig att känna att här finns det någonting, här, de här har tickar i vissa boxar. Vad är det som får dig att tro mer på ett samarbete? Ja, för det första så tror jag att det är helt orealistiskt att ett litet bolag som Råvax skulle gå vidare bortom fas 2B. Så vi är beroende av att kunna göra en affär av med ett större bolag. Och varför skulle de vara intresserade? Ja, det är ju flera parametrar. Prostatacancer är en stor och viktig cancerindikation. Det finns inte mycket ny terapi i det här området. Det är ju den gamla kastrationsbehandlingsprincipen och cellgifter som finns huvudsakligen. Så det här är en ny terapi som tar en ny vinkel. Att förebygga metastaser är ju egentligen det viktiga, för det är ju, man dör ju inte av primärtumören i prostatacancer utan det är metastaserna som dödar. Så jag tror att det tickar några välbekänta punkter hos storbolag. Men är det några av de här bolag som du har träffat att här tror jag mer på ett samarbete, här är det, klickar det mer? Ja, det är det ju såklart. Vissa bolag klickar man kanske mer med, men det som är avgörande är vilka data som kommer ut ur den här studien. Ja, såklart. Och hur många bolag har du på listan då som du jobbar aktivt mot för att hitta ett partnerskap på sikt? Vi har ett 15-tal större bolag, de allra största bolagen i världen som sysslar med onkologi. Och därutöver har vi ett antal medelstora bolag som också fokuserar på onkologi. Och det är i princip de två kategorierna som kommer i fråga. Mm. Ja, tack. Nej, men det är väldigt viktigt fokus på det här prostataprojektet så att säga. Och vad finns, låt säga att ni får det här kontraktet med det här stora läkemedelsföretaget som kan driva det här till en produkt. Vad händer sen för er det? Frågeställaren var, tror jag många funderar på. Ni jobbar med prostata, ni fokuserar som du sa laserskarpt på det här projektet. Du nämnde också att ni hade andra cancer terapier i pipeline så att säga, och frågan var vad händer när ni har landat det här prostata när det är up and running, vilka cancerformer jobbar ni mot då? Ja, jag nämnde inte att vi hade andra cancerterapier i pipeline därför det nej förlåt, men du sa att ni nej, det ber om ursäkt, men ni hade tittat i alla fall på forskning inom dem eller? Ja, men vi har ingenting annat än detta. Så när vi gör en affär så delar vi ut pengarna till aktieägarna. Men du kan ändå, för då tror jag att jag blev lite förvirrad och kanske andra också. För du nämnde på din slide där att ni hade andra cancerformer som ni undersökte. Om du vill utveckla det lite. Ja, precis. Vår produkt kan möjligen användas brett i cancer. Men det kommer inte vara vår uppgift att ta det vidare till andra studier. Utan det kommer vara det köpande eller licensierande bolagets uppgift. Mm. Tack så mycket. Så det vi gör är småskaliga studier för att visa på bredden i kombination med de djupa evidens som prostatacancerstudien gör. Ja, då får vi önska stort lycka till med det. Tack så mycket. Tack för det.